Johan Hansson-priset är ett pris som Stiftelsen Natur och Kultur instiftade för ett antal år sedan för att belöna och lyfta fram sakprosar, alltså reportage, böcker, historiska arbeten och liknande. Och delar ut det här en gång om året på bokmässan och det är på 100 000 kronor. Jag vill just svara på den här frågan som alla ställer. Hur kan folk rösta på Berlusconi? Hur kan han bli omvald om och om igen? Så egentligen är ju den här boken inte bara en beskrivning av Berlusconi utan i väldigt hög grad också en beskrivning av Italien. Och i det avseendet kan man väl säga att det här verkligen boken på något sätt är min samlade erfarenhet av alla åren som journalist i Italien. Alltså en kunskap som har byggts upp. Jag betraktar mig ju nästan som halvitalienare genom att jag är gift och har barn som går i skolan. Du vet, jag får liksom en helt annan inblick i samhället naturligtvis genom att jag lever på det viset. Men det är ingen tvekan om att det är svårt för oss nordbor att förstå Sydeuropa överhuvudtaget. Och Italien har som sagt var, jag vill inte påstå att jag har förstått allting än. Någonting som är väldigt slående är att det är en väldigt vänlig och trevlig person när man träffar honom. Han är, vad ska jag säga, han delar med sig av sin tid, han är leende och vänlig, han är väldigt förekommande på alla sätt en trevlig person att träffa. Så, och han vinner ju naturligtvis människor på det viset. Man förstår att han började som försäljare, för det gjorde han ju faktiskt. Men han har ju också en mörkare sida som kommer fram i hans politik och i alla de skuggor som ändå finns i hans förflutna och som vi ju egentligen inte vet så särskilt mycket om. Hon har beskrivit en man utifrån så hans förutsättningar. Det är naturligtvis ett kritiskt porträtt, men inget nidporträtt. Det är det ena, att hon så att säga försökt belysa vem är Berlusconi. Det andra är att hon har gjort det utifrån någon slags vilja att förklara för oss svenskar. Det är lustigt därför att egentligen kan man ju då tycka att ett pris inte skulle behöva betyda så mycket. Det räcker ju med att man själv är nöjd med det man har gjort och att det har fått ett bra genomslag. Men jag är väldigt stolt faktiskt över att en sån eminent jury har tyckt att just min bok var värd det här priset. Jag vill inte gilla att Olof Palme, jag menar jag kommer från en sån familj som liksom tyckte att Olof Palme var en bra person till skillnad från en del familjer där man tyckte att Olof Palme var någonting som en avgrundsande från franska revolutionen eller någonting. Så att jag kommer ihåg det, jag var oerhört imponerad, liksom, du vet, alltså det här stod mot Vietnam och sådär, det var ju väldigt inspirerande. Alltså, man var ju tagen av Olof Palme. Så jag ville väl återföra Olof Palme lite just till den svenska identiteten och till vad han betydde och kanske vad han inte betydde också. Jag menar han var ju lite en ovanlig svensk politiker. Vad jag tycker jag kan känna i luften nu är ju att vi är på väg in något nytt. Vi vet inte vad det är för någonting, men vi känner ju att vi har haft 20 år av så att säga, en annan tänkande än det som Olof Palme stod för. Och då blir det, tycker jag, intressant att gå tillbaka till det som var före. Liksom. Alltså, okej, den här perioden håller på något. Vi vet inte vad det nya är för någonting, men det som finns en känsla av att men vänta ett tag, var det så himla smart det här att avreglera allting och privatisera allting och satsa allt på individuell valfrihet, fanns det inte något värde i de här kollektiva systemen? Och den frågan har ju kommit upp på något sätt. Och då tycker jag att det var, så att säga, det gör det aktuellt att skriva om det också. Vad Henrik Berggren lyckas göra med den boken är att han lyckas kombinera det porträttet av en person men samtidigt breda skildringen av en tid. Så det blir, man skulle kunna säga att det är Olof Palme och hans tid som skildras i denna boken på ett mästerligt sätt. Han kombinerar kulturhistoria, historia, samtidshistoria med ett intimt porträtt av Olof Palme. Det är det som jag belönat, den här förmågan att kombinera det intima porträttet med den breda samhällsskildringen.